Hej, jag heter Ulrik Lindelöf och är förbundskapten för svenska grillanslaget. Nu ska vi prata om temperaturer. Det är väldigt viktigt att man lär sig temperaturer på kött. Det finns olika detaljer. Om man börjar med nötter till exempel, så är det så att framdelskött, högrev, bog, reben och sådana saker. Det kan man gärna, man får gärna fuska där. Man får gärna koka det innan, eller man får baka det i ugnen innan eller någonting sådär. För att den behöver alltså upp i väldigt hög temperatur, så att den går väldigt länge på ungefär 85 grader. Vad det gäller oxfilé och såna lite ädlare detaljer, oxfilé, biff, entrecôte, då behöver de bara egentligen gå till 55 grader, eller det beror lite på hur man vill ha den, men säg 50 till 55, då är den väldigt rå eller väldigt rosa. 65, då går den mer medium well liksom, så att där får man hitta den. Grisen är väldigt trevlig och den ska man faktiskt dra ner temperaturen. När vi tävlar så kör vi bara grisen till 65 grader ungefär. Det beror lite på detalj, men 65 grader är perfekt och det gör ingenting om den ser lite rosa ut. För att många människor tror att så fort det ser ut som att det finns vatten i den, men då ska den gå lite till. Det stämmer inte, utan 65 grader, då är den grym. Lammet, det är precis som oxen, exakt samma. 55, 50 till 55 är den väldigt rosa. Och sen när vi har 65, då är den medium. Fisk, där är lite olika fiskar, men vi pratar om mellan 45 och 55 grader ungefär. Så är de perfekta. Så att kan man lära sig temperaturerna, så är det liksom, då är man hemma. Då vinner man grilltävlingen. Lycka till på grillen!